Kvalitetsskifte. Vi har snackat så länge om bulk och pris. Nu kan vi börja, nu är vi i en skifte där vi börjar prata om kvalitet kanske. Och jag har en fantastisk samtalspartner här kring det här matbordssamtalet. Så vi börjar med en presentationsrunda. Martin. Ja, Martin Berget är jag. Kock sedan 25 år. Nu konceptansvarig på ett nytt varumärke som heter Arket för deras café. Retail som tar in mat i konceptet. Innan dess 15 år med Mattias Dahlgren som kökschef och vice vd på restaurangerna på Grand. Åsa Lindeblad, jag jobbar på Salt och Kvarn med kvalitet och hållbarhetsfrågor. Matti Leino, jag är forskare vid Nordiska museet och jobbar med äldre sorters grönsaker och jordbruksväxter. Och Johannes Kullberg heter jag. Johannes Kullberg heter jag. Jag är vd och grundare av Paradiset. Anna Sjögren heter jag. Kostvetare från början och nu sedan nästan 20 år tillbaka frilansjournalist. Skriver om mat och hälsa och konsumentfrågor. Johan Ununger, vd på Salt och Kvarn sedan 15 år. Salt och Kvarn är värd för det här samtalet, så jag tänkte ge dig ordet först. Det var vanskligt. Johan, ja det var vanskligt. Vi andra kanske inte får ordet sen, men vi gör ett försök får vi se. Kvalitet för Salt och Kvarn. Vad är det? Vad är det? Ja, men kvalitet går igen i väldigt mycket av det vi gör, men framförallt också i hur våra råvaror tas fram förstås. Vi har ju Salt och Kvarn sedan 64 ju jobbat med det som vi kallar ekologiskt idag. Så hur det odlas är jätteviktigt. Och för oss är det ekologiska grunden så att säga. Sen när det kommer till kvarnen så är ju hur man tar hand om råvaran viktig. Vi har unika soderkvarnar som inte värmer upp råvaran. Som gör att vi får ett bra mjöl. Vi förstås när man bakar bullen så ska man också göra det med omsorg. Och sen när man väl äter den så är det också, det är väl så viktigt, vi pratade om det här innan, hur vi äter är också en del av själva upplevelsen. Så allt ifrån våra kära vänner i Järna där, ett annat företag som finns i Järna, som talar om från jord till bord, och det kan jag väl dela, från jord till mun, allt som händer däremellan finns det kvalitetsaspekter som vi värnar om och som vi kan komma tillbaka till. Och det är väldigt kul för oss att vara med här, för att det är ingen tvekan om att när man säljer mat i Sverige så gör man det företrädesvis till dagligvaruhandeln, till vanliga matbutiker som representeras av tre stora kedjor, och i alla fall inte de 15 år jag var på Salt, och framförallt inte när jag började, då har det ju nästan uteslutande handlat om pris, kvantitet och pris, och nu har det börjat bli lite bättre, så man kan möjligen smyga in kvalitetsaspekter också. Men jag har en standardhistoria när vi skulle presentera cashewnötter för en av de stora kedjorna. Och då är det en kategorichef som sitter där och ska ta emot dem där. Och då frågar han, varför ska jag ta in de här cashewnötterna? Jo, för att de är godare än de du har, sa vi då. Varför vi får ett skratt till svar för det, men tror ni att vi smakar på grejerna här? Och den historien faktiskt illustrerar en olycka med det här med prisfokuseringen, när vi inte ens bryr oss hur det smakar. Nu har det blivit bättre, så att vi säger också, om man ska avsluta, så säger alltså hela den här, alltså bonden, mjölnaren och bagarens ansträngningar ska förnimmas i munnen. Man måste känna i smaken. De här ambitionerna. Anna, hur tänker du när du hör på Johan? Jag får ju i mitt arbete, tänker jag, när jag hör dig, så får jag ju träffa, jag gör ganska ofta reportage ute hos såväl bönder som lärde män, håller jag på att säga, men alltså både bönder och hantverkare som tillverkar marmelader eller kockar på restauranger. Och de ger ju mig som besökare där, jag får ju ett väldigt, alltså tack vare att jag får träffa människorna bakom maten, oavsett om det är ute på åkern
eller i ett restaurangkök av hög klass, så ger ju människorna bakom maten, ger ju upplevelsen, alltså skapar ju en upplevelse som det går ju inte att förstå om man inte har prövat det, tänker jag. Alltså den är jättefin, och därför är det också viktigt att företagen som tillverkar mat på det sättet, att de också berättar om det och att man inte heller missbrukar det. Jag vet ett väldigt stort bageri som jag inte vill säga namnet på, som gick ut för några år sedan och kanske fortfarande klistrar sina lastbilar med stora kärleksfulla händer de bakar. Och i det här bageriet finns det ingen chans att uttrycka kärlek eftersom processen är så skild ifrån människorna. Och där är väl en ganska viktig grej, tycker jag, att har man människor, riktiga människor som lägger ner sin själ i det, så vill jag också som konsument veta det. Jag vill höra den historien och jag vill lita på den, att den ska vara sann. Jag tänker, reagenter, Matti, jag tycker jag hör liksom, det handlar så mycket om socialt sammanhang. Du jobbar ju helt konkret med innehållet i grödan. Ja, jag tycker det är lite roligt att man liksom anför kvalitet som att det ska vara ett skifte av någonting nytt eller så. Jag skulle kalla att man har börjat prata om kvalitet, att man kanske har tagit en liten paus på några årtionden och sådär. För att om vi tittar 100 eller 200 eller 300 år tillbaka, så var man väldigt medveten om kvalitetsegenskaper i sina produkter. När Linné reser runt i svenska landskap så konstaterar han att rågen här gav ett väldigt mörkt och fluffigt bröd, och rågen här var lite ljusare och så vidare. Så att den här har funnits i ett väldigt konkret medvetande under väldigt lång tid. Sen kanske det har tagit en liten paus under liksom växtförädlings- och jordbrukshetsen under 1900-talet, men det är inget nytt att prata om kvalitet redan i primärproduktionen, inte. Spännande. Varsågod, reagera, prata. Nej, men det är väldigt positivt, tycker jag, att vi kommer tillbaka. Så det kommer upp igen det här med kultursorterna inom spannmål till exempel. Att det är olika. Odlar du Ölandsvete på Öland så smakar det på ett annat sätt än om det kommer från Västgötarna i Västergötland. Mm. Och det är ju så spännande, den utvecklingen som sker nu, att vi under 1900-talet, där det byggdes upp en livsmedelsindustri som verkligen var stolt över att producera stora volymer och förse landet med mat faktiskt. Att det var ju en väldigt fin och bra insats, men att vi nu då, när vi är säkra på det, vi vet att vi har mat, att vi nu kan intressera oss för, och att det skapas marknad för den här typen av nygamla spannmålssorter till exempel. Jo, men det är som du säger, alltså, det är inget ont om 1900-talets växtförädling. Det är bara att som växtförädlare har man många mål att ta hänsyn till. Det ska vara hög skörd och det ska vara resistens mot skadegörare och det ska vara olika kvalitetsegenskaper som kanske har mer med den industriella processningen att göra. Då klarar man inte att ha koll på allting, och då är många gånger saker som kanske smak och sånt har fått stryka på foten rätt mycket för man har prioriterat andra saker. Ja, och kanske säkerheten, tänker jag, som utifrån ett konsumentperspektiv. De här Svenska Hem, vad hette den? Fröken Frimans krig, den här tv-serien, som att de här kvinnorna startade butiker här i Stockholm i början på 1900-talet. Det var ju för att kunna erbjuda säker mat. Och det är ju vi så bortskämda med idag. Det är ju helt självklart att vi inte ska bli sjuka utav det vi äter. Men det var ju faktiskt livsmedelsindustrins stora grej. Producera säker mat. Men när vi har den idag, där skulle jag vilja hoppa in och säga att det är inte alls säkert på att det har blivit så. Jag tycker säkerhet i form av att man dör, ja. Men om man tittar på all skit som under den här lilla pausen eller tillfälliga hjärnsläppet på 50-100 år som har varit, så har man ju börjat stoppa in alla möjliga tillsatser för att förlänga hållbarhet, för att förstärka smaker, minska produktionskostnader och såna här saker. Och hälsoriskerna där, när du dör inte, men över tid så skapar, vi har ju skapat fetmaepidemier, vi har förändrat hela sättet som liksom vi äter på, och vi ser det idag med ungdomar som är liksom, ja, mår jäkligt dåligt. Ja. Så det är ett långsiktigt sätt att ta livet av oss istället för att göra det snabbt. Intressant, det håller jag med om. Jag brukar säga, alltså bara bekämpningsmedelsanvändningen har ju haft förödande effekter på många sätt. Och att man menar, i alla fall danska forskare menar, att vi män producerar hälften så mycket spermier som män gjorde för 30 år sedan. Ja.
Och det finns ju någon undersökning som visar att män som äter ekologisk mat har 43% mer spermier än män som äter vanligt krubb. Och hur det nu är med det. Men visst, och då, där kan man väl undra lite vid, när man tänker Livsmedelsverket och vad de gör, att de månar så om, ta barnmat som exempel, det får absolut inte vara bekämpningsmedelsrester i barnmat. Men om det är bekämpningsmedelrester i frukt och grönt, det bekymrar man sig inte om som man sen ska ge till barnen. Och det är en konstig logik, det måste jag väl hålla med om. Om det är farligt att ge till barn, då ska det väl kanske inte ge det när man ger det i form av frukt och grönt, färsk frukt och grönt heller. Då borde man ha samma krav där. Och det orkar man liksom inte driva, utan man driver gärna lite små puttefnuttfrågor ju, som ju också vi drabbas av ibland. Så att, ja, jag håller med. Men det är två skick liksom, som vi pratade tidigare här om det, att det är ju det här säkra och man dör inte. Men det finns också den här med långsamma försämringen, där man ju också menar att det är hälften så mycket näring i maten idag som för 50 år sedan, och vi kanske därför blir feta. Men sen har vi också att göra med respekten för det vi äter, tänker jag, apropå bullen som ligger här. Att det är ju en bulle som jag har sett var den bakas här, och vi ser den är gjord av jättefina råvaror, och jämfört med de här bulkprodukterna, det är så mycket lättare att sätta i sig mycket mer av det. Det är en väldigt personlig teori det här, men jag tror att fetmaepidemin som du var inne på kan ju också ha att göra med att maten är så billig och den är så otroligt lättillgänglig. Det är öppet i 7-Eleven dygnet runt och det är bara att gå in och moffa i sig. Jag gjorde egna potatischips här om veckan. Och vilket, dels var det ju ett stort arbete faktiskt, och sen åt man ju varje chips. Precis, det är samma erfarenhet. Man äter 7 stycken liksom, på sin höjd. Exakt, och de gästerna som kom, de var helt såhär, och där blir det så väldigt tydligt, apropå det som du är inne på, att men den hantverksmässiga maten är tillagad på ett annat sätt. Hoppa in där i det där barnfetma-pratet. Det är intressant där också, för det är lite som med att man försöker medicinera bort ibland, alltså just att det finns massa tillsatser, det är väldigt säkert och så, när man egentligen inte, man tycker att man borde ha mera kunskap. Jag brukar prata, jag tar upp det på varje gastronomiska samtal som man har varit med på, men just den generella kunskapen om mat just nu är väldigt, väldigt låg, alltså i gemene man. Och så tittar man på till exempel som skola. Och då sätter man in så här, det ska vara mer idrott, det ska vara idrott på varje rast, de ska röra sig med barnen, och det är fantastiskt också. Men det finns en anledning till att barnen måste röra sig, eller att alla måste röra sig så mycket. För man kanske inte vet vad man stoppar i sig, man har ingen koll på. För då säger folk, ja men det är onyttigt med bullar. Ja, om du äter 10 bullar liksom i timmen så är det jätteonyttigt. Äter du en bulle om dagen som du gör av med och har koll på det, då är det en helt annan grej. Det är hälsa och må bra och vara glad och vara liksom så att jag tycker att just den där kunskapen om, alltså vad får det för effekt om jag gör det här, den borde man kunna få in på ett annat sätt i skolan tidigt, vilket, och kanske också hur man äter bullen. Jag tänker ju oftast det samhälle vi lever i idag, då köper man en bulle och så trycker man i sig den på vägen. Istället om man sitter ner och fikar som jag gjorde med min mormor och morfar när jag var liten, då åt vi 7 sorters kakor varje dag. Och jag tror inte att jag mådde så dåligt av det. Men det var en ritual och det var trevligt och så. Och det gav en sorts kvalitet, förutom att bullen och kakorna smakade bra, så var det också en stund på dagen när man samlades och hade mysigt. Så att det tycker jag är en stor skillnad. Vad är det för råvaror i de sakerna som man stoppar i sig? Liksom? Vad är det i bullen? Eller i kakorna? Vad är det för spannmål? Vad kommer det ifrån? Vad får det för effekter? Just det där att, okej, om vi stoppar i de här kulturspannmålen från den här lilla kvarnen i det här, vad får det för effekt? Ja, det får effekten att de här kan odla mer, men kanske en levande landsbygd, alltså, sånt är rätt intressant tycker jag. Jag går igång jag på det. Jag svarar ju på mycket konsumentfrågor som när konsumenter ringer till oss, och det är en väldig okunskap om hur den grundläggande odlingen går till, och det tror jag skulle, om man känner till om hur mat blir till, så blir man också mer andaktsfull kring att äta en bulle. Man kanske inte bara trycker i sig den snabbt, utan om man känner till hur den har liksom tagits hela vägen, så blir det också mer kärleksfullt och godare. Det tror jag är en viktig del som vi har på Salt och Kvarn att lära. Det slår mig när jag lyssnar.
det slår mig när jag lyssnar på er att det är alltså en, hur mycket livskraft finns i en bulle? Då talar vi dels om innehållet. Vi talar väldigt mycket om i vilket sammanhang och hur man äter den här bullen. Alltså är det roligt, mår man bra, så kommer det vara mer livskraft än om man trycker i sig den och liksom i en hetsig situation. Så där. Och det där är väldigt, tycker jag. Vi pratar om ett sammanhang med mat, det sociala sammanhanget. Men då tänker jag på Matti. Du tittar ju på gamla kultursorter. Och då vill jag bara en rak fråga. Innehåller gamla kultursorter mer om äcklighetsämnen, mer om nyttigheter än moderna sorter? Det man har undersökt mest hittills, det är framförallt vete. Men vete är ju det särskilt största spannmålslaget i svensk jordbruk idag. Och vi vet att någon gång på 60-talet så sker ett skifte i vetesortimentet. Det hänger ihop med att strålängden blir mycket kortare i spannmålssorterna och att de bildar faktiskt flera kärnor i axeln. Och då går också innehållet av mikronäringsämnen och egentligen vad vi kan kalla då naturligt proteininnehåll går också ner. Sen kan man då kompensera det med att gödsla med det, så får man upp proteininnehållet. Men det sker ett skifte någonstans 50-60-talet när det är en drastisk nedgång av till exempel zink och järn som är viktiga mineraler. Och det korrelerar till strålängd? Och ja, det sker samtidigt i varje fall. Okay. Sen om det finns ett direkt fysiologiskt samband där, det vet jag inte. Sen en utveckling, apropå det du sa där, med bagerikunskapen i Sverige idag har ju också kommit så otroligt mycket längre. Eller också återigen, man börjar använda gamla metoder som Sebastian Baudet och hans gäng här utanför som bakar på gamla på kultursorterna och som har långa jästider som ju också förbättrar brödets näringsinnehåll, både med surdegen och med de långa jästiderna. Och det här nya bageriet i Järna, alltså i själva samhället Järna, med Tina och Marcus som också bygger på samma principer och som sprider ju sin kunskap till andra bagare. Och det är jättefint, kallas ju för brödrevolutionen i Sverige. Men det hör ju ihop med ditt ämne där. Man får inte glömma Manfred, bara vår kära Manfred. Man får inte glömma honom. Han var ju en av de första. Jag skulle säga personligen, och Sebastian har lärt sig mycket av Manfred. Och vi har säkert 40-50 bagerier i stan som har inspirerats av Manfred. Absolut. Man glömmer ofta honom. Ja. Men han är en klassisk skolad bagarmästare från Tyskland. Jag har både ett vetenskapligt förhållningssätt, ett hantverksförhållningssätt och ett sinnligt förhållningssätt till det här med bakandet på ett helt unikt sätt. Ja, så jag måste få lyfta honom. Ja, det är jättebra. Han är verkligen... Nej, men just som du sa, Manfred är ett tydligt exempel på det där hantverket. Och han har varit med så länge så det kommer tillbaka när det går i cykler. Men just också att... För man, ibland blir det att man snör in på att allting ska vara... Det småskaliga och det lilla bageriet är alltid bättre. Alltså vi är så många tror jag, så att vi kommer att behöva större bagerier och större, alltså industrier. Men det roliga är ju att påverka dem också åt rätt håll. För att jag stod och pratade om med någon massa mackgrill som man grillade mackor i. Så det var häftigt. Och så här skulle man kunna göra en modern sån variant i. Och så fick jag smaka på något grej. Det var inget gott det de hade, för att det var skit det de stoppade in. Och det enda som kom ut var varm skit. Men stoppar man i bra grejer, då blir det ju liksom väldigt, väldigt mycket bättre. Och det man hjälper med det är, då blir det ganska stort ganska fort. Ja, men visst. Men jag tänkte, Johannes, du har ju startat och driver nu en verksamhet där du vill kommunicera kvalitet. Alltså, är vi mogna för det? Och är du mogen för det att säga att köp en bra bulle istället för två dåliga bullar? Alltså är vi där? Absolut. Det är ju en inte den största delen av befolkningen som är där ännu, men det är en väldigt stor växande del som har insett både det vi pratade om, både vikten av bra råvaror, men också matens betydelse för hur vi umgås och hur man liksom, att man kanske inte sitter och käkar med en iPad på eller sitter och fipplar med telefonen samtidigt, utan att man försöker göra det här till ett sätt att få lite lugn i vardagen och prata med varandra och det är många av de här faktorerna som sitter ihop. Men vi ser att
just det som du sa, Martin, den här tiden med den här lilla pausen, tror jag att det är många som vill vakna upp nu och känna att det ska inte vara så svårt, och det är egentligen helt naturligt. Maten har en extremt central roll och har alltid haft det i vårt samhälle. Men det har varit bortglömt ett tag. Nu måste det komma tillbaks, för att det är ganska många som är oroliga över var vi är på väg någonstans. En öppen fråga till er alla bara. Vi pratar om livsmedel. Vi har pratat temat om livskraft. Medel för liv. Livskraftsdeklarera vårt livsmedel? Vi innehållsdeklarerar ju, och vi gör alla möjliga. När ska vi börja prata om hur mycket liv, hur mycket kraft, hur mycket energi, hur mycket kreativitet får du av den här maten? Jag tror man ska vara sjukt försiktig med sådana saker däremot, om jag ska vara helt ärlig. För är det något som konsumenten är trött på och har svårt för, så är det alla de här förbaskade märkningarna. Utan ju enklare, ju tydligare innehåll det finns i produkten, och ju tydligare story det finns bakom hur den här varan är producerad, så är det som gäller. Du ska egentligen inte behöva en enda stämpel på det för att du ska kunna förstå. Men det här är en bonde som har tillverkat med kärlek och respekt för sina djur, sin mark och sina konsumenter, de som ska äta det här. That's it, egentligen. Jag delar helt den uppfattningen, och så tycker jag att vi jobbar på Salt också, att komma bort från sådana här märken där någon tredje part säger att det vi gör är bra, istället försöka jobba så transparent som vi bara kan, så att man kan få reda på allt man vill. Och det är förstås väldigt olika vad man vill ha reda på. Men vi får ju också hundratals, tusentals olika frågor. Ibland är de konstiga och ibland är de okunniga. Men det, jag tycker det är viktigt att liksom det är... På sikt kanske vi inte kommer att behöva ens kravmärken och sånt, utan man vet vad vi står för, och någon annan står för något annat. Liksom. Så att förhoppningsvis behöver vi varumärken i vår framtid. Men att inte det här att någon annan ska berätta att man är bra. Och kanske inte heller det här att det bara är en vetenskaplig, så att säga, eller reduktionistisk syn på det hela, utan vi pratar om det här som mycket mer komplicerat än som fetter och proteiner och så. För det tror jag ändå är där vi har, och har gått vilse lite, att vi har gått ner i sån reducerad nivå och pratar om att många är glutenintoleranta, men ingen har sett gluten. Liksom. Man pratar om mat på ett sätt där vi inte längre är med. Vi har inte sett det, helt enkelt. Det är inte konkret för oss. Det är en abstrakt grej. Det är fetter och protein. Ingen har sett det heller. Om vi skulle föra upp pratet kring sånt vi ser och kan förhålla oss till. Det är bra att äta broccoli, eller det är inte bra. Alltså man ska inte äta 10 bullar om dagen. Man ska äta en bulle om dagen högst. Och inte vara hur mycket... bara kalorier är en sån här man kan gå vilse i. Där vi uppenbarligen är, märker jag, olika på hur många såna jävla kalorier vi bränner om dagen. Så att det är kanske inte det man ska titta på heller. Så att bort från det, tycker jag. Ja, jag tänker också vad myndigheterna kan göra. Det är ju att det är härligt att fösa över grejer till Livsmedelsverket. Men jag ser det med andra länder. Man brukar ju ta upp brasilianska kostråd som ett jättebra exempel. Där man då inte bara talar om hur många gram kolhydrater och proteiner och fett som människan behöver, och vitaminer och sådär, utan också att det är viktigt att man äter tillsammans. Det står i deras, alltså myndighetens motsvarande Livsmedelsverket, så i deras kostråd. Och det är väl också en intressant sak. Nu har ju Livsmedelsverket närmat sig att gå från bara rekommendationer på milligram och gramnivå till att faktiskt berätta om att det är bra att äta mer broccoli och ta en bulle, men kanske inte varje dag och sådär. Så att det har ju blivit lättare, och det skulle kunna bli ännu mer. Jag vet, nu i Uppsala så pågår det på kostvetenskapliga institutionen ett initiativ som jag gillar, och det är ett ämne som heter commensality, som handlar om att maten ska vara i ett sammanhang. Vi mår bra av att äta tillsammans, så det är nu 2 seminarier inplanerade här under de närmaste månaderna, och den nya professorn Agneta Yngve i kostvetenskap har då tagit initiativ till det här, och där man också träffar inte bara nutritionister och nutritionsexperter, utan att den sociologiska delen av forskningen kring mat också får plats. Det gillar jag jättemycket, att det inte bara är kolhydrater och proteiner, utan också i ett sammanhang med respekt för maten. Det är jättefint.
jag tycker ändå att när man pratar om livskraft så tycker jag att man har sett det här idag. Jag har ju stått och delat ut bullar, och då tycker jag det är så härligt att man ser det blir en livskraft av de som äter bullarna och de som bakar, att de möts, och det ger en enorm livskraft tycker jag, för båda parter tror jag. Och det är viktigt att man möts, bonden och den som äter, eller bagaren och den som äter. Och det är också, jag tänker bara på bullutdelningen här, det är också att vara generös är ju något väldigt härligt, för det hörde jag i kön här, så här, får man? Ja, nej, men det är ju jättefint liksom, att man delar med sig och får uppskattning tillbaka. Där är ju en väldigt viktig, men det är ju hälsa. Ja, ja. Det är det. Att man delar med sig någonting som man har. Jag tycker ni värjer från en viktig fråga trots allt. Ni kommer väldigt snabbt in på det sociala aspekten. Jag delar helt och hållet. Men jag vill ändå gå tillbaka till Matti där. Och, när premierar vi faktiskt de facto att vi lantbrukaren väljer ett vete eller väljer ett spannmål eller väljer en grönsak som innehåller mer mikronäringsämnen, innehåller en nyttigare någon aspekt, att vi faktiskt får plocka upp mer. Vi säger att vi äter mer men vi får i oss mindre. Men vi vill äta kanske mindre framöver och få i oss mer. Och hur, jag menar, Matti, hur ska vi få ut de grödorna kvalitetsmärka trots protesterna runt bordet om märkning? De grödorna som vi kan få in i bullarna och så. Alltså jag tror att det är väldigt, väldigt komplicerat till att börja med. När det har gjorts försök, man har jämfört då gamla spannmålssorter med nya spannmålssorter och provbakat det här, så visar det sig att det funkar inte riktigt. För den gamla sorten funkar inte i ett modernt bageri, och den nya sorten funkar inte med gamla bakningsmetoder, så det går inte ens att jämföra de här sakerna. Så att det är flera komponenter som hänger ihop. Det är det biologiska materialet och vilka grödor och vilka djur vi har. Det är hur vi odlar dem och sköter de här djuren då, och det är också hur vi liksom kommer till det tredje ledet, ska tillaga de här. De här grejerna måste hänga ihop. Det går liksom inte bara att ta en 1800-talssort och odla den på ett modernt sätt och skicka mjölet till ett modernt bageri. Det kommer inte fungera överhuvudtaget. Eller om du vänder på det här olika grejer. Så alla de här tre sakerna måste nog hänga ihop. Och jag tror inte att liksom en återgång till några 1800-talssorter är liksom, det är inte realistiskt på något sätt eller ens önskvärt så att säga, utan någonstans måste vi kanske hitta nya sätt att ta fram nya sorter som förenar liksom det bästa från flera världar i sådana fall. Och då behövs det ju, steg ett är ju en bra växtförädling, och det saknar vi ju i Sverige idag. För 30 år sedan disputerade jag i växtgenetik just, så att jag borde, men och det är ju det som är problemet, att vi inte har en förädling som funkar, och där skulle man ju bara håna idén om att man ska gå tillbaka till väldigt gamla sorter. Det är ju en utmaning, precis som du säger, eftersom de saknar ju väldigt många av de kvaliteter som vi ändå lärt oss gilla, i till exempel ett modernt bageri. Vi kommer ju här, om man får göra lite reklam här, till hösten så kommer vi med Ölandsvete. Och då tror jag ändå att det står på recepturen på förpackningen att man ska blanda i lite vanligt vete, eller hur? Nej, det gör inte det där. Nej. Det var så i början i alla fall. Ja, men det blir bättre då. och så att om man inte bara, och det är ju andra de sorterna som kanske kommer, så är ju det att man kan inte bara. Men å andra sidan så är de ju så, om vi nu ska ner på den där nivån, reduktionisten, så är de ju bättre näringsmässigt, det är de ju. Ja, och så och tittar jag på som ekologisk producent, så blir man ju också då att flera av de här sorterna passar väldigt bra, som är då långstråiga, för ofta är krulliga till ett djupare rotsystem, plockar upp mer näring och passar bättre i ett lite mer låggödslingsintensivt system då. Och godare framförallt. Och det kan bli mer smak också. Så att, men det hänger ihop med odlingsmetod och sådana saker. Även där ser vi då att det är en helhetstänk som måste till i hela kedjan, och sen en teknologi som är anpassad efter. Men då när vi kommer till teknologi, vi är här borta, vi är foodtech här borta. Och där man är ju faktiskt inne när vi pratar om kvalitet, att nu ska vi ta blodprov. Och sen ska vi se vad vi behöver, och sen ska vi äta utifrån det vi behöver. Det är också ett sätt att se på. Ja, men, och det är det här som jag tycker är så jävla läskigt. Man bryter ner mat till liksom nutritionism, att det bara handlar om näring. Perfekt, jag kan ta en spruta och få i mig slipper jag käka. Vad tråkigt livet skulle bli. Och egentligen så är det handlar inte om utmaningen som vi diskuterar här med näringsinnehåll. Det är ju inte att vi får för lite näring i oss eller får för lite energi, utan tvärtom, vi får alldeles för mycket energi. Visst, det går att näringsoptimera om man vill. Men jag tror att här ligger den stora
stora kruxet, att om vi från marknadsföringsperspektiv, säljperspektiv, så är det fantastiskt om vi börjar prata om mat som näring, för då går det att jobba i alla möjliga varianter. Jag kan, nu är det protein som gäller, då stoppar man i protein i allt möjligt som man inte trodde att man behövde. Och perfekt, konsumenten blir ännu mer osäker och inser att shit, jag måste köpa det här, för jag måste ha, jag vill inte gå på gymmet idag, varenda jäkel dricker just det, noll kolhydrat och massa olika vitaminer och skit och, som de tror att de ska ha, och de får inte smackeffekter. Det är bara marknadsföring, fina pengar in till liksom producenterna som gör det här. Gå tillbaka till det enkla. Riktig mat, smaka gott, du behöver inte käka så mycket. Sitter man i en familj och äter, så äter man inte lika mycket som om du sitter och slevar i dig halvt medveten och gör någonting annat, alternativt är på språng mellan det ena jobbet eller det andra, eller mellan de olika event. Sitt ner, käka enkelt, ät inte så mycket mer grönsaker. Där tycker jag man kan också återkoppla igen till det som jag sa förr, för då handlar det om att man måste veta lite mer vad det är man kan äta, hur mycket av det här, och just den att man är olika. Liksom. Vissa kan äta jättemycket av något och vissa mindre. Men att det borde in tidigt i någon slags liksom grundnivå. Så där. Men också i att man kan kräva lite mer i, när man är i butik och fråga om saker. För det är mycket där som, där finns det inte heller så mycket kunskap om, ja, dels hur man ska laga olika saker om man inte kan och så, men vad har det liksom för, att man kan ställa krav där. Och lite deras, den branschens skyldighet också kanske, att kapa lite på marginalerna och tillsätta resurser för att vara med där också och utbilda, och man ska veta vad det är man säljer. Det håller jag jättemycket med om. Hur det funkar. Och också bara det här grundläggande. Alltså man pratar fortfarande mycket vara pris. Alltså vad de här varan kostar så, där ska du köpa den. Men när jag går och handlar så är ju inte det som är, utan det är ju vad ska jag äta ikväll. Vad ska jag äta ikväll som är, går hyfsat fort att få ihop och som är anständigt ur en jävla massa parametrar som då är viktiga för den här familjen. Och där är de ju jättedåliga. Jag brukar berätta en historia om att jag bara en gång i livet har fått hjälp när jag gick till en matbutik och med denna fråga. För vi hade just begravt farsan och det var syrran och jag och syrran som stod svartklädda i butiken. Och det här var en ICA-butik i Solna centrum. Och då kommer handlaren fram, han ser ju det här övergivna gänget stå där och inte vet. Och då säger han, ta den här rödspättan, ta den här såsen, ni tar det här riset. Och så sätter ni in det här i ugnen 40 minuter och så går ni bara hem sen. Gå härifrån, stå inte här och förmörka vårt illa. Nej, men det gjorde ju att den där rätten hade jag förut i flera år som någon slags festmåltid. Men det är fan enda gången jag har fått hjälp så där konkret. Vad ska jag, vi står ju där allihop. Alltså egentligen svart, kanske inte svartklädda, men med denna känsla av vad ska jag äta ikväll? Ja. Och inte vad kostar falukorven eller vad det nu är, eller fläskkarrén eller fläskkarrén. Alltså, det är ju inte det som är primära, oftast liksom. Inte. För de flesta inte. Utan det är, vad ska jag göra med den? Och vad, vi har en kändis på ön där jag bor. Hon jag ska inte hänga ut henne, men hon stod i kul tjej. Jag följer henne på Instagram, känd för alla, men hon stod där i ICA-butiken. Ja, det är en sån här rulle, han stod och pratade med sin man i telefonen. Det är en sån här rulle som jag tror man kan gilla. Hon höll i en fläskfilé. Vi är ju inte, i närheten av att förstå, eller det är ju oändligt kunskapsbehov vi har också. Men då är det viktigare att veta vad det är en fläskfilé än att veta något om kolhydrater och proteiner, tycker jag. Men också just det där skillnaden på kvalitet, för det kan jag ha kompisar som kommer också så här. Kan inte du följa med och handla? För jag betalar gärna mycket om jag vet att det är bra, men jag vet inte vad som är bra. Varför är det här köttet? Det kostar 80 kronor kilo, sen heter det samma sak, men det kostar 400 kronor kilo. Är det för 400 bättre? Ja, det hoppas jag. Men hur vet jag det? Vad är det jag ska titta på? Visst. Jag hör att det är din utmaning, Johannes. Ja, men det är ju svårt eftersom de stora producenterna tjänar pengar på vår okunskap, så de kommer ju fortsätta att se till att hålla gemene man så osäker som möjligt, för då kan de pumpa ut nya budskap. Så där är ju en faktor.
Vårt budskap är ju hela tiden att hålla det så enkelt som möjligt och tala om att bra produkter, du behöver inte äta lika mycket som man gör idag och oftast så får man det man betalar för, det kan man vara rätt trygg på. Dessutom när du betalar mindre så får du ofta med dig alla de här tillsatserna som du inte visste att du betalade för ändå. Så att, men det är svårt när det finns den här olika intressen i branschen där stora pengarna ligger på att det är osäkerhet. Och sen hur man också kan skapa ett uttryck. Går man in i en mejeri, alltså en stor matbutik idag, och kommer in i mejerirum, de har ju ofta ett eget stort rum liksom, så kan man ju tro att vi i Sverige lider av alltså väldigt allvarlig proteinbrist. För det är proteinpuddingar och proteindrycker. Absolut. Och protein. Och det är som att, går jag in där, om jag låtsas att jag aldrig har varit i Sverige på 25 år och kommer in så bara, oj, nu är det detta som har hänt i Sverige. Vi får inte tillräckligt proteiner och därför förser industrin oss med alla dessa berikade produkter. Det är så konstigt. Och sen som du sa, att man kan inte se gluten, man kan inte se proteiner, varken i mig själv eller i maten. Så jag vet inte vad det egentligen är. Alltså, behöver jag det här? Jo, det gör jag nog, för det ser ut som att jag behöver det. Alltså det är så diffusa grejer. Och samtidigt är ju liksom den naturvetenskapliga dimensionen av maten att kunna stoppa in den där i en förbränningsapparat så man får ut hur många kalorier det är. Och det är ju jättelätt egentligen. Alltså då får vi ju ett värde på bullen. Väldigt strikt naturvetenskapligt. Men vad sätter vi in det sen? Alltså hur, ja, det är jätteintressant. Mm-hmm. För vi kan inte se det med blotta ögat och vi ser inte, det hade varit väldigt enkelt om jag kunde se på dig att ja, men nu fattas det proteiner där, men det går inte. Och det kan jag tycka är så här, oh, vad det är jobbigt att, men det är så det är abstrakt och samtidigt extremt konkret. Med det saknas det här lagom, tycker jag. Vi har ju ändå ett bra ord i Sverige som lagom, det saknas ju många andra språk, men det är på något sätt att vi inte kan använda, inte när det gäller mat i alla fall, att det är antingen då är det mycket protein och sen blir det inget fett, eller det här lagom är, ja. Det tycker jag är ett bra ord. Ja. Men det som är positivt kan man ju tycka i alla fall, om man tänker på hur mycket light, alltså den stora fettskräcken som fanns för några år sedan som har börjat försvinna, det är väldigt skönt, för då försvann mycket av de här light-produkterna som fanns överallt i form av 0% fett och såna här saker som var helt galna. Då måste man ha andra tillsatser för att få det att smaka någonting överhuvudtaget. Så det tycker jag i alla fall är positivt i industrin, att det håller på att förändras. Jag såg en på TV, om det var igår eller i morse, och reklam för kvarg bearnaise med 1,5% fett. Vilket för mig är väldigt konstigt, eftersom en bearnaise borde innehålla 95% fett, om det skulle vara på riktigt. Då undrar man ju, vad är bearnaise? Ja, exakt. Vad är det? Högt proteininnehåll. Ja, just det. Det är det. Matti, så vi börjar runda om nu. Men det jag hör nu, det är att vi pratar om kvalitet väldigt mycket i ett holistiskt perspektiv. Vi ska se hela, vi ska se råvaran, vi ska se det sociala sammanhanget. Vi ska vara lagom, inte vara så rädda, ängsliga, men tänka mer på att må bra helt enkelt, skapa sociala hållbara situationer. Men jag tänker på Matti, du gräver ju de gamla arkiven, du hittar de gamla grödorna. Vad är det nästa gröda du skulle vilja att handeln upptäckte, vi konsumenter upptäckte, som du tycker är bortglömt och spännande? Ja, det är ju definitivt baljväxterna som, det är ju hett redan nu, men baljväxter på alla sätt, och det finns fantastiska svenskproducerade baljväxter, en hel jättesortiment av olika typer av ärter som kan ätas både liksom som färska ärter och som semifärska ärter, att man äter liksom färska frön och också torkade ärter på olika sätt. Och sen bondbönor. Bondbönor är ju ett helt fantastiskt bra livsmedel som går att odla i hela Sverige. Så miljöriktigt som det bara kan bli. Så bondbönor ser vi fram emot nu då. Att kommer snart i en butik nära dig. Det kommer snart nära dig. Fantastiskt, tack för ett trevligt samtal. Och tack så mycket. Tack så mycket för att vi fick träffas och samtala. Tack för idag. Tack. Tack. Tack.